Vill du utveckla platsen där du bor? Bygdepeng är enkelt att ansöka om och är till för att utveckla och öka trivseln i Kalmar kommuns bygder. Föreningar kan ansöka och få stöd till det som bygden gemensamt vill utveckla. Det kan vara utegym, lekplatser, evenemang eller grillplatser. Stödet kan också användas till att rusta upp badplatser eller vandringsleder. Eller varför inte, en skön soffa vid ett lilla smultronställe. Vill du veta mer om bygdepeng? Besök kalmar.se/bygdepeng. Välkommen med er ansökan!